Tjena och välkomna till Havsglans båtvårdsskola. Vi har under våren här så har vi köpt på oss en Flipper 700 från Flip Marine. Så den här båten, det är ju då ett försäkringsärende. Den har varit stulen. Sen har ägaren fått pengar för den. Den har blivit upphittad igen. Så vi kom över den här billigt. Så vi tyckte det är en perfekt båt att gå igenom alla stegen då. Hur man tvättar och polerar en båt. Som sagt, kort om Flipper 700 då. Det är en gammal svensk familjeklassiker. Den här är från 82 då. Och den har en inombordare. Det är en Volvo Penta 4,3 liters GL. Funkar jättebra mekaniskt, men det är som sagt ytskikten som inte ser så roliga ut. Så att nu ska vi ta och piffa upp den här. Så stegen vi ska gå igenom då är ju först tvätten. Vi har ju havstulpaner här på drevet och trimplanen som vi ska visa hur vi får bort. Vi har en gul vattenlinje här som ser jävligt tråkig ut som vi ska få bort också. Sen har vi den här organiska smutsen. Det är sot och alger liknande, framförallt på överbyggnaden som vi ska få bort. Vi har sett att det är på halkskyddet en del mögelprickar, även på en del andra ställen. De är jävligt knepiga att få bort, ska vi visa också. Om vi går över här till styrbordssidan så har vi lite reper och grejer som vi ska våtslipa bort. Visa hur man gör det. Vi ska polera friborden och överbyggnaden med olika steg. Och sen framförallt överbyggnaden som många tycker är ganska trixig och visa lite tips och tricks hur man kommer åt där. Och sen en del andra lite små tips och tricks i slutet. Så tanken med den här serien då är ju att man helst ska kolla på alla filmer från första till sista. Men vi har även gjort filmerna så att man kan titta på en i taget också för att djupdyka på ett specifikt område. Men i nästa film så drar vi igång och visar hur vi tar bort de här havstulpanerna.